i Central Coast och då är vi helt enkelt mellan San Francisco Bay och Santa Barbara längs kustsidan. Från havet in mot det som då heter Central Valley. Mm. Det är vulkaniska jordar, sedimentära. Mm. Ett lager av berggrund som kallas Franciscan Complex har jag fått. Lära mig här. Ja, det är bra, man lär sig mycket när man ska hålla de här provningarna. Det gör man, absolut. Och ja, USA och Pinot går ju väldigt fint tillsammans. USA är idag världens andra största producent av Pinot. Pinot-producent, ja. Otroligt. Efter Frankrike och precis före Tyskland. Ja, Tyskland är ju egentligen inget jätteområde. Nej, för sig. Men, de producerar ju mycket, mycket Pinot, eller ja, Spätburgunder som man säger. Ja, men det är ju fantastiskt intressant också. Mm. Och jag tänkte... Det här är en nyhet på Systembolaget också, tror jag, från i 1 september. Mm. Så att några av er kanske inte har upptäckt det än, men ja, här är vi. Vad tycker vi om det här då, doft- och smakmässigt? Jo, här kan man ju komma in lite på Sideways som du pratade om där tidigare. Där skådespelaren Paul Giamatti och Miles är en Pinot-älskare och Merlot-hatare. Ja, får man säga. Om ni inte har sett den filmen så är det en fantastiskt rolig och kul film att se, framförallt om man gillar vin. Mm. Den är också lite tragikomisk sådär. Mycket. Den är, ja. Gud, den är säkert 20 år gammal snart. Ja, men den är fantastisk. Ja, det är den. Och ja, han krediteras ju, filmen krediteras för att bli göra Pinot världskänt och Merlot störtdök. Det är lite anekdotiskt där. Men det visar sig sen efteråt då att manusförfattarna och filmmakarna, producenterna då hade koll redan på att det var återplantering, stor återplantering av Pinot Noir. Så de hade händelserna lite i förväg, men ja, bra. De hade örat mot rälsen. Verkligen, verkligen. Fingret i luften. Det blev en oväntat bra budbärare av Pinot Noir helt enkelt. Ja, det är ju fantastiskt. Stackars Merlot. Stackars, mycket synd om Merlot. Vi får ta en fokusprovning med bara Merlot så ska ni få se att det finns fantastiska viner på den druvan. Den här är för mig, om man jämför med Montes här då, mycket så här, vad ska man säga? Alltså den är otroligt pigg och alert och lite så här, man får en känsla av att det är syrliga liksom röda bär. Den här, alltså Montes, den går ju nästan över till någon slags choklad, det här lite godisrunda. Den här är mycket mer, det är lite punch i den på något sätt. Ja, punch. Den är lite fläskigare på något sätt, utan att det är något vräkigt i den. Så är den är mer power, måste jag säga. Power och toppad härligt med lite utav den här, lite blandning, bra gräns mellan det storsvulna, lite sådär värmen men knivskarp syra. Det är det cool sunshine som cool gör sunshine, det. Cool verkligen. Mm. Jag håller med dig och det, som sagt, den är väldigt frisk, den ligger nästan så den vibrerar lite på tungan och det liksom sjunger här, det är som en du vet, en spänd fiolsträng som bara bing, så drar den till och så ligger den och liksom kicklar nästan hela vägen på kanterna och upp under öronen sådär, så får man Man får lite utav lite mer av tanninkänsla här också. Ja. Den är lite torrare tanninerna än i Montes Alfa. Bra grönörtigt avslut här också med en litet bett. Lite kanel kanske på slutet. Mm. Inte så dumt. Jag tänker de här jobbar också, det är ju så himla populärt med det här hållbarhetstänket. Mm. Och det har man ju även här. Tack och lov populärt. Men det är ju så många som idag, man jobbar väldigt mycket med det och ganska intensivt. Mm. Och väldigt många länder har liksom olika egna märkningar och egna sätt att certifiera sina viner på. Och här jobbar man med något som heter Sustainability in Practice. Och det är också en sån här holistisk syn att man liksom går, man tar hand om egentligen alltihopa. Det är allt från människor, att det liksom ska vara rätt löner och att folk ska må bra och sen ser det naturen och så. De har till exempel jätter i vingårdarna som går runt och liksom äter de här grödorna som finns. Så att man har ett väldigt... Och jag tyckte först du sa jättar. Det hade varit härligt. Det hade ju varit om inte annat rätt unikt om de hade haft jättar i vingården, vad vet man. Nej, men att det finns väldigt mycket det tänket. Så på så sätt är de ju, finns det ju väldigt så här modernt. Och båda de här, jag menar, vi pratar ju unga vingårdar här. Mm.
80-talet och så, ja i och för sig, de är mousserande vin på 80-talet, men sen 90-tal helt enkelt. Vi ska väl kanske nämna lite vad vi ska göra. Ja, men herregud, du är hungrig. Ja. Drick svalt, ät varmt. Bra. Säger jag. Ja. Och vad innebär det? Nej, men jag vill ha värmande goda kycklingrätter, kan jag tänka mig här funkar. Eller lite elegantare rätter kan nog funka till det här också. Men kanske lite mörkare kött. Ja, ja, ja. Mm. Kan funka. Ja. Mm. Nej, men ja, alltså ja. Det är snyggt trancherat med lite... Ja, men, ja, du menar liksom att man bara skär upp köttet och så kör man så här rosa skivor och... Ja, ja, titta. Ja, men om du känner så här örtig, om det är en lite örtig sky... Återigen så det som sker i eftersmaken här. Fast jag är ju så här, jag är ju inne i någon slags snabbmatsperiod. Jag tycker att det är ganska roligt med snabbmat. Mm. Och gör man till exempel så här kebab som inte är för jädra starkt bara. Mm. Utan man gör en ganska kryddig och så här mustig och varm tomatsås, alltså den här röda kebabsåsen. Mm. Och så har man en vit sås med mycket vitlök, sallad fräscht, göra det liksom rulle. Och sen ett bra kebabkött. Med liksom spiskummin, koriander, inte chilihetta, utan bara så här smakrikt. Det tror jag skulle kunna vara riktigt vad gott. Nice. Blir det en kebabrulle? Jag drar.